Hej på er, hoppas att ni mår superbra idag. Idag har vi en roomtour till er som ni har efterfrågat väldigt mycket. Och när man kommer in i mitt rum ser man ju såklart mitt sminkbord som ni har sett mer än tillräckligt. Och ni som har frågat efter mina lampor och min spegel så är båda två från IKEA, men de hör inte ihop. Sen har jag i mina lådor har jag väldigt mycket smink som läppstift, läppglans, puder. Över mitt sminkbord har jag också den här hyllan med massa parfymer, Victoria's Secret som man har kvar från väldigt länge sedan. Och sen över min säng har jag den här Every Princess Needs Her Beauty Sleep som jag såklart har fått från Josefin Olsson. Och sen för er som undrar så är det filten med den matchande kudden från Hemtex och den fluffiga vita kudden från Amazon. Och sen till höger om min säng hittar vi mina fåtöljer, mitt bord och doftljus eftersom att jag är beroende av doftljus. Och mina fåtöljer är faktiskt från IKEA. Och det här doftljuset luktar så gott. Det är typ ett nytt doftljus från Rituals som heter Rituals of Shakura eller hur man nu uttalar det. Och sen vid fönstret har jag såklart ett par gardiner och ett par snäckor. Och över mina fåtöljer så har jag också en svart hylla där jag bara har lite smycken, den här klackskon som har ringar på sig. Och sen så har vi bara en overview av mitt rum. Och skriv också gärna i kommentarerna om ni vill se en roomtour hemma hos min pappa. Hej på er, nu tänkte jag visa mitt rum och det börjar med att man går in genom dörren såklart. Och mitt i rummet så har jag min säng. Och min sänggavel har jag faktiskt DIY-et eller vad man ska säga. Jag såg en video på YouTube så om jag hittar den kan jag länka den här nedanför. Men, och den har jag alltså gjort själv. Och kuddarna är ifrån Hemtex. Och sen har jag den här Mermaid Blanket, den rosa som jag älskar. Och den har jag fått av Siri. Och på väggen bakom min säng så har jag en tapestry med ljuslingar bakom. Och det är jättemånga som har frågat var det här kommer ifrån. Och det kommer faktiskt från IKEA. Och på väggen mitt emot min säng så har jag min klädhängare som är ifrån IKEA. Och den här fina dekorationsspegeln med ljus som har en jättefin vit ram. Och bredvid den så har jag även min garderob. Och det är en paxgarderob som är från IKEA, en sån som man designar själv. Under mitt fönster så har jag självklart gardiner och en, jag vet inte om man ska kalla det bokhylla, men och där har jag bland annat parfymer och lite smått och gott, nej men lite olika grejer helt enkelt. Och även bland annat de här kaktusarna i rosa krukor eller vad det nu heter. Och bredvid där så har jag tre stycken tavlor som sitter under varandra på lite så här typ watercolor art. Bland annat Chanel och Dior och sånt där. Och sen kommer vi till mitt nattduksbord och där jag bara har ett doftljus och en glossy box typ. Och sist men inte minst så har jag mitt sminkbord som också är från IKEA och en likadan spegel faktiskt från Jysk som ligger ner på väggen om det makes sense. Och där har jag bara mina sminkborstar och bomullspads och allt sånt möjligt. Och det var faktiskt allt för våra room tours och glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera och följa oss på alla sociala medier. Och så ses vi i nästa video. Hej då! Move your ass. My ass is in. Vänta, du måste dra ut den lite mer. Okej, okay. Kör. Man kommer inte med handen rakt. Man kommer inte så här. Alltså bara ta så och så tar du så. Alltså du måste inte vara en snygg hand. Bara så här, gör den ful typ. Vänta. Det kanske fortfarande var lite stilla. Nej, varför tror du inte? Inte än, ta bort din hand. Ta bort det. Kör. Okej, ta bort din hand. Du kan köra nu. Nej, det gjorde jag så. Ja. Vad fan gör jag? Hur öppnar du? Vänta, vi måste göra om, för jag glömde följa med. Okej, kör. Kör.